Hallå där, här står jag med en ostskiva i ansikte och massa djur runt omkring mig. De här ska vi skicka upp direkt till donken här. Allihop, nästan allihop i alla fall. Vi tar väldigt, väldigt många. Jag behöver lite XP. Jag skulle vilja ha en silktouch pickaxe. Och det vet jag inte riktigt hur jag ska få. Jag får väl ha ren tur med att få den. Det här är i alla fall ett modpack som jag plockar ihop helt själv. Och just nu står jag och plockar in djur på ett rullband som åker upp här och kläms ihjäl. Här så är det spikar här under som de ramlar ner på. Så samlas det in föremål i den här. Så jag måste ha kött. Och här i den här så finns det då XP. Och det kan vi få, om vi ställer oss här så kan vi duscha i XP. Det är asnice. Men! Det är inte därför vi är här. Vi ska åka ner här på våra rena rulltrappa. Och så ska vi tänka ut, vad behöver vi för att kunna bygga ett fik? För vi har ju liksom, vi har donken här uppe. Ska vi inte ha en konkurrerande liksom verksamhet? Hör ni? Guys, det var inte jag! Det var den enarmade mannen! Bah! Die! Die! Ja, sådär. Skönt. Det var det över. Jo, men det är lite fik som sagt. Vi har ju liksom kaffe och vi har ju olika typer av bakverk också. Jag tänker med typ Starbucks kanske. Och jag tror att för att få till den här riktigt äkta storstadskänslan, ni vet Starbucks, då känner man, oj, det är storstad. Så ska vi fixa till lite bricks tror jag. Jag har 75 clay idag och det är inte så jättemycket. Men vi kan ju smälta upp det lite snabbt då. Och gå och hämta lite mer bricks i havet, gissar jag på. Nu har jag rensat ur ganska mycket här redan, men här har vi lite grann kvar. Så medan det är på smältning här, och det går jättefort för jag har ju en obsidian furnace. Vad ska vi göra då? Vi måste ha någon typ av grönt, för ni vet att Starbucks har ju grönt tema. Och har inte vi kaktus här? Jo, men det har vi ju! Titta här, vi har jättemycket kaktus. Och finns det kaktus i mes... Eller vad säger jag? Kaktus, finns det grön färg i mesen? Jag tror inte det, va? Ökenmesa? Nej, det är mest bara rött och gult och brunt. Fick för mig att det skulle finnas typ alla färger i de här. Mm, nej, men det gör inget. Vi kan göra terrakotta typ. Jo, en annan sak som hänt också. Ni ser den här. Ett rosa block som heter Pink Elevator. Om jag ställer mig på den här och trycker på shift, då åker jag ner. Så jag har gjort två steg ner. Det här är på våning 0. Och sen är det våning minus 58. Så här är liksom diamantnivå. Så vill jag hitta diamanter, då kan jag ta fram min lilla scanner. Och så kan vi bara scanna så här. Titta, vart finns diamanter någonstans? Jo, men titta här, massa diamanter överallt. Men det är inte därför vi är här, utan nu ska vi upp igen. Så, och så ska vi ta och smälta lite kaktus. Vi behöver inte så jättemycket grön färg. Vi kan titta vad som finns i form av typ bord och sånt också. Just det, jag måste ju dricka mjölk nu. För tusan där van. Dricka mjölk så jag blir av med bad omen. Kom inte där. Jag kan inte dricka den här. Why not? Det är någon av de här matmoderna som har förstört det för mig. så att det kan dricka mjölk. Jag får ta en milk bottle istället. Clears one effect. Boop. Nej, får jag ta kossa. Kossa mjölk. Nu då. Och hej! Ah, sådär. Nu funkar det. Så det var flaska istället för bucket. Så nu när man måste ha bricks ska vi se hur många kan vi få av det här. Det är inte så jättemycket. Jag behöver sig inte göra så jättestort fik. Men om vi börjar sätta det här uppe. Vi kan börja liksom tänka ut vart vi ska ha det här. Skulle kunna ha det precis bredvid här. För här kan man lätt platta ut det. Eller så bygger vi om det här huset. Eller rensar bort det helt. Vi rensar bort det, va? Ingen som vill ha det här skithuset. Ingen som bor här ändå. Jag vet inte ifall byborna har blivit mördade av villagers. Men jag har inte sett till några på ett bra tag nu. Vi kanske får dra till någon by och plocka hem några någon dag. Måste ha gäster till vårt stora konsumeringsimperium. Okej, okay, så nu har vi en platt yta här. Och vi skulle kunna ha typ... Skulle kunna ha någon asfaltsliten här. Har vi asfalt? Ass? Den här kanske kan se ut lite som asfalt. Basalt och asfalt. För jag vet nämligen vart jag kan hitta basalt. Nämligen på Blå Nedder. För att vi hade basalt här. Jo men visst, titta här, titta här. Nu är det dock jättefarligt här med massa lava överallt. Men vi kanske kan täppa igen det här så att det inte är lika farligt. Så använder byborns gamla hus till att täppa igen lavan. Kallas återvinning hörni. Så om vi nu börjar hugga basalten då. Kommer jag bli översvämmad av lava då eller? Ja, det gick bra. Två stacks. Tre stacks. Fyra stacks. Ja, det räcker nog. För den här basalten kan vi väl sätta i den här fina Mason's Workbench. Hur är weathered? Nej, men det var ju fult. Den här va? Lite trevlig. Eller? Jag vet inte om det var så trevlig nu efteråt. Jag tror det ska vara mer ljusgrått. Vi kanske bara ska typ smälta sten eller någonting. Och göra smooth stone. Classicer. Eller andesite.
Andesite är en fin grå grej. Det blir bra. Då ska vi ingången... Alltså måste ha lite bredare kanske. Tar ut tre till. Bricks där. Här under skulle vi kunna ha sandsten. Jag hittade någon bild här som var ganska bra. Har ju inte den i bild här kanske, men vi tar och görs där och så gör vi det till sandstone. Så det ska liksom vara sandstone här nere tror jag. Eller ska det vara någon sorts smoothare sandstone? Kan vi göra det? Jo, cut sandstone. Åh! Det är liksom väldigt corporate om man... Om man har jättestora glasfönster ut som man kan se in. Man går förbi på gatan så tänker man så här: oh shit, här inne vill jag vara. Jag missar något om jag inte går in här. Så bara, bah, kicka in dörren. Nej, det gick fel. Bah, kicka in dörren och så bara, bah, bah, bah. Ska vi köpa så kaffe, det blir bra. Så, fint. Ja, men det här blir nog ganska bra faktiskt. Jag ska till och med göra som på den här bilden som jag tittar på och gå ut och göra någon typ av pelare här. Där ja! Så ja, okej. Nu går vi ner och kollar till hur det går med smältningen här, för jag vill ju börja göra de här gröna blocken snart. Allt är klart tror jag. Jag måste hämta mer clay. Det här kommer inte räcka, 26 stycken bricks bara. Ska vi göra lite grön concrete här? Skulle haft det lite mörkare, men det är för sent nu. Bah! Nu är vi tillbaka här igen med concreten. Det är gamla vanliga. Bara sitta i vattnet och göra konkret. Dagarna är ända. Sen har de egentligen... det här är ju vanilla bild jag tittar på. De har de vanliga stolpar här. Men vi kan nog få typ diagonala stolpar på något vis. Jag för mig att det finns. Adorn kanske? Nej. Vi har ju de här. Shelfsen. Hyllorna. Men jag tror inte de kommer sticka liksom upp. Nej, precis. De kommer vara så bara. Så de här får vi behålla tills vi har någonting att visa där inne. Tror inte jag har någon sådana diagonala här. Så vi kanske får använda oss av vanlig fens. Nu kanske jag går händelserna i förväg. Men hur skulle det vara om vi hade lampor här under? Det skulle vara jättebra. Okej, nu börjar vi bygga upp själva murdelarna. Och det här kommer ju ta ett tag och samla in också. Så det är tre på varje sida. Det blir nog bra. Så lite mer sand... Och clay måste jag samla in. Sand är nog det lättaste, men annars måste jag under vattnet få hitta clay. Jag har ju för sig färdig sandstone här. Men gud, så mysigt att komma här och hålla på med lite kommersialism. Det är fint. Medan det smälter lite i alla fall. Jag behöver ju inte ha hela väggarna uppe nu. Oh no, jag skulle ju gjort sånt där cut sandstone. Men i alla fall, det jag skulle säga var att jag behöver inte ha väggen uppe för att göra själva inredningen. Måste nu göra lite längre ut dock, för det måste få plats med både där baristan står och där folk ska sitta. Förresten drar den näst längst ut här tror jag. Och även på Starbucks så måste vi ju ha såna här arbetare. Men vad har jag här? Vi skulle kunna ha fruit basket där också egentligen. Sen har vi tool rack och spice rack. Och nu är det här en fancy restaurant. Då snackar vi alltså donke. Det är därför jag har rutiga bord här. Vi skulle kunna använda några andra bord till det här. Mer kaffeställebord. Vad säger man? Säger man kaffeställebord? Ja, då var vi inte exakt vad jag menar då. Man säger kaffeställebord. Så då kommer man in här. Och ska man ha själva disken här framme då. Och sen kan man avgränsa... Vi skulle kunna göra så att vi kör en disk som är, vet inte om det här är, det blir inte rätta blocket här, men kommer man in och beställer, sen kan man även sitta här inne typ så här. Så även om man sitter här kan man skrika så här: "Ah, Gaston, ge mig en kaffe tack." Nu funkar ju inte riktigt så, man måste gå hit. Vad har vi för block här inne egentligen då? Hur ser det ut på insidan av någon sån här kaffefikställe? Ja, men jag tänker mig ändå ganska träigt. Och ljusträ. Björk kanske? Har jag björk? Nej, det har jag väl inte. Hur kan jag få tag på björk? Jo, vi kan köpa det av en sån här gubbe. Birch. Jag hade faktiskt två saplings här. Så jag kan bara, ba! Och så... Och ska man ha... Såna här... Block då kanske? Ja! Det ska vi ha. Det var fint. Men är ni tillbaka igen? Åh nej, de invaderar Starbucks. Hörrni! Jag vet att ni inte gillar sån här corporate shit, men ta det lugnt, ni behöver inte mörda folk för det. Bah! Ooh! En hatt! Hattpåsen! Jajamän! En demon eyes, okej. Okay. Ska vi ta bort den här ostskivan och så sätter vi det demon eyes istället. Ew! En massa demonögon i hela ansiktet. Nej, jag tycker ostskivan var mycket bättre. Den bästa hatten jag någonsin har haft. Bara för att komma i
i fas här, bara för att liksom få känslan av det, så måste, vi måste sätta in två stycken cashiers nu. Vi tar en som tar betalt och en som lämnar ut grejerna kanske. Där och där. Ba! Ba! Nej! Fel håll! Sådär ja! Okej, okay, så typ om vi sätter ut någon tårta här kanske. Här ovanför ska vi ha skyltar med grejer man kan köpa. Jag vet inte vilken vi ska ha, men typ så här kanske. Det får inte bli för många grejer för det blir jobbigt att tillverka allt kaffe och sådär. Men vi har som sagt, vi har kaffe. Vi har två olika typer. Den här är ju nederwårtskaffe. Det blir dumt. Jag har ingen nederwårter och jag vet inte vart det finns en fortress heller. Men vi har ju den här skumkaffen. Den ser lite bättre ut. Som hon skulle kunna göra. Vad har man mer på Starbucks förutom kaffe? Det är så här frappinos och så. Finns det frappino? Nej. Man kan ha någon sån här också. Typ energy drink. Men först måste vi kika här. Har vi kaffe? Vi har faktiskt kaffebönor här. Så då var det glasflaska, all purpose food press och en kaffeböna. Då fick man, ah! Då fick man kaffe! Sen kan man ju ha typ så här kakor och sånt också. Jag vet att vi kan ha chokladkakor i alla fall. Ja, vanliga Minecraft-kakor finns ju också. Det kan vi sätta in. Men först och främst en kaffe. Bah! Första produkten är invald. Jag vill få bort namnen på de här. Jag tror inte det går. Jag tror inte vi kan rensa dem där. Det är ju om man tar en ny nametag och inte döper den till någonting kanske. Så blir de tomma. Vi kan inte göra nametags va? Nej, såklart inte. Men det kanske finns en mod till den så man kan tillverka nametags. Vore ju smidigt. Så hur känns det här då? Ja, inte riktigt än. Ja, typ ett tak i alla fall. Jag tyckte det blev lite mysigt. Det ska vara lite träfeeling här inne tycker jag. Jag får göra mitt eget Starbucks, okej? Okay? Behöver inte vara exakt kopia. Så, jättemörkt. Vi måste lysa upp här så att det inte kommer creepers och spränger skiten. Men det här blir nice. Det här blir lite mysigt där va? Det finns kaffe där och grejer. Vi fortsätter med en annan gång tror jag. Just nu så har jag lite annat att göra tyvärr. Jag måste iväg. Jag kan sätta ut några bord här i alla fall. Så kanske. Och sen stolar så. Det här blir nog bra. Det ska inte vara någonting här i alla fall. Utan det måste nog vara här i så fall. Så. Det, ja men det här blir bra. Det blir gött. Så där. Nu blir det lite mer fikigt. Så nice. Starbucks typ. Tack för att ni kikat. Ha det bra. Vi ses imorgon förhoppningsvis. Så det kommer en ny video. Glöm inte att tumma upp och prenumerera på min kanal ifall ni gillar det jag gör. Hej då.